Martin Olsson, efter seger mot Moldavien, hur går tankarna? Nej, det är bra. Positiv samling. Två vinster. Håll nollan två gånger, så kan inte klaga för mycket. Mot kommande playoff-motstånd, hur tänker du där? Är någon nation du helst vill möta, eller? Jag hade tänkt på det alls. Faktiskt att kvitta, men om jag ska välja så hade jag väl valt. Det hade varit kul att möta Norge. För att? Ja, norra jag känner det. Så det hade varit kul att möta dem. Irland också. Irland, så de två vill. Ser du annars på det här kvalet? Vi känner som vi var säkert tvåa, nu är vi playoff lite krokigare väg mot EM. Ja, såklart, det är tufft. Du vet, så vi, hade vi bara tagit någon poäng förra samlingen så kunde det se annorlunda ut, men du vet, vi kan inte vara för negativa, vi måste tänka framåt. Och det är fortfarande två matcher kvar, så vi köra på. Och sen förhoppningsvis efter det så är vi i Frankrike. Kändes det med skadan? Det är bra. Det kändes bra. Jag fick två 90-minuters matcher. Jag känner mig friskare för varje match och förhoppningsvis kommer jag spela när jag kommer tillbaka, och sen kommer det kännas ännu bättre till nästa gång jag kommer hit. Förvånad att Ekdal inte spelar, eller? Var det för varningen han inte spelar? Nej, förvånad. Såklart han har varit med ganska länge nu i startelvan, men jag tror det var för gula kortet också. Mm. Men det var lite för gula kortet, det var det. Vad säger du om John Guidetti? Mycket snack om honom. Fick spela från start. Han gjorde bra, tycker jag. Jag tyckte han höll i bollen bra, i alla fall första halvlek också. Så såg det bra ut, han var fräsch. Bara positivt. Han kommer nog definitivt vara med nästa samling. Han har gjort det bra på träningen också. Sista fråga. Zlatan har gjort 12 mål på 9 matcher här på Friends Arena. Vad säger du om det facit? Ja, det är grymt. Du bara ser vilken spelare det är. Han har mycket självförtroende just nu. Och det är bra. Han hjälper oss ganska mycket också, oss unga. Så det är alltid kul att ha han runt oss. Man kan lära sig mycket. Hoppas vi på Norge playoff alltså. Yes. Tack Martin. Tack. Hej. Erkan, berätta lite grann om ditt vackra mål. Jag får en boll av John. Sen är det bara att chippa. Så att det var enkelt, måste jag säga. Men ingen vidare målgest? Nej, jag vet inte varför jag inte hade målgest. Ingen aning. Det var kanske för att vi var redan klara för playoff. Nu väntar du som sagt ett playoff. Hur skulle du ändå sammanfatta det här kvalet? Det är inte slut ännu, så att det viktiga är att vi ska vara till EM, så att vi har två matcher kvar och det är det som vi måste ha fokus. Sen kommer det bli tufft, playoff är alltid tufft, så att vi måste hålla ihop som ett land, liksom alla fansen och allihopa, och köra tillsammans. Hur ser du på eventuella motstånd? Är det någonting som ni har snackat om inom laget, eller vad önskar du dig? Jag önskar att vi inte möter Turkiet, det har jag sagt alltid. De är för svåra eller? Nej, det är bara för att jag ville ha dem i EM också. Så att sen kan vi möta vem som helst, men helst Norge, för att det är en timme dit och åka. Gillar inte att flyga? Jo, jag gillar, men det är nära. Ja. Men du, vad säger du annars om din egen insats? Du känns som du är rätt given i startelvan. Nej, jag är inte. Alltså, det är okej match. Vi möter Moldavien och Liechtenstein, så att vi ska bara slå dem. Så att, jag kan inte snacka om min insats mot sådana motståndare. Du, vad säger du? Mycket snack om John Guidetti. Vad säger du om hans insats? Fantastisk, måste jag säga. Komplett spelare. Har allt. Han saknar målet. För självförtroendet liksom. Men jag tycker han är riktigt bra. Bra för framtiden också. Så att han passar bra med Ibra. Var du förvånad att Albin Ekdal var börja på bänken, eller var det för varningen? Det var för varningen, tror jag.